Yes. Panique. Vatten, stan är full av vatten. Och här vatten. Vatten. Ska jag lägga vård här nere eller uppe i river? River. Hade det. Tog han den eller inte? Va? Jag trodde han gick på den där. Nej, det gjorde han inte. Eller han kanske gick på den, men... Och sen bara nej. Han gick in i min trap. Det är pinsamt! Det är bara nu på saxofon kan använda sin sån där som skjuter in dig i väggen och du blir stunnad. Just det. Får jag akta upp och kom, kom. Yes, sir. Han har inte mycket HP. Nej, okej. Gillar vi. Ja. Så. Han kommer komma igen. Förmodligen. Nu är Vega här. Mm. Chilla bara. Mm. Nej! Nej, jag fick ingen assist. Fan. Ingen assist alltså. Jag fick XP, men... Fitta! Vad är creep i vägen? Där sa min ward. Han går bi, eller? Nu var väl. Fan, fel. Mm. Jag tackar inte nitro om pengarna. Jag backar. Ja, gör det. Han vill verkligen döda. Ja. Ja men. Sorry boys. I keep the fuzzy patch to clean. Ja. Så du kan ju sticka om du vill. Nej, jag skiljer. Nej. Jag fick en utav alla dem. Jag lägger vård i ribban här igen. Ja, gör det. Där kommer han. What the fuck? Hjälp, jag är fast i den här... Bubblad! Ja.
Där dog han. Spring tillbaka, Campus. Aj, fan. Ja, spring, spring. Det är chill, det är chill, det är chill. Det är chill. Det hade varit perfekt för din del här. Åh ja, jag har inte manat tyvärr. Nu kommer en till här. Det är så tråkigt att nu har jag mana och ändå syns det inte. Jag har några creeps kvar borta. Fan. Ska du backa hela vägen då? Precis. Det var precis. Ando. Kan vara så där då. Fan igen. Ja, han backar. Backa. Run for your fucking lives! Första gången jag inte... Har dödat någon än? Jag har dödat en! Jag kunde fått en till, men... Nej! Men nej då! Ta bort eller? Va? Du tar bort eller så tar jag bort något. Så jag tänkte... Jag tänkte ta bort i alla fall. Man springer bort med det.
Akta dig, Anders. Akta dig då. Han får springa tillbaka, jag tänkte. Ah, nej, nej. Jag har inte använt min health potion ännu. Ah, fan också! Damn, vad han gjorde skada för henne. Det är lite. Ja. Men slå henne. Hennom. Så vi finish alla. Ja, det kan vi göra ifall du vill. Jag ville gå B. Jag backar då. Han bör spring. Jag hoppar så att alla kommer tillbaka. Det är ingen med det. Går bäst för våran lane. Va? Går bäst för våran lane. Ja. Det är tack vare oss alltså. Det är bara du och jag som gör. Bara du och jag. Vad menar man? Det är bara du och jag som gör allting. Ska du springa bort igen eller? Nej, det kan vi göra ifall du vill. Men jag ska ta blåbuff sen till. Jag visar mig. Nej. No. Kommer mitt. Topp. Lätt en bil. Jag drar på topp. Gör double kill.